nyheterna på chassit är dels att vi har ett helt nytt bränsletanksprogram och en mjukvara som gör att vi automatiskt kan sätta ut komponenterna på chassit efter de behoven man har. Sen har vi också en helt ny komponent som kallas för en FoU-enhet. Den innehåller komponenter som tidigare har funnits på motorn, till exempel två bränslepumpar. Nu är de elektriska och det innebär då att de kan förse motorn med bränsle när det verkligen behövs, och de går bara när det behövs. Vi har ett bränslefilter som har partikelfiltrerande egenskaper, och det är då väldigt positivt för motorn som har väldigt känsliga komponenter. Därmed får man också bättre robusthet på hela bränslesystemet. Ja, nya AdBlue-tankar. De är 123 och 150 liter stora för att vi har ett större behov av AdBlue utifrån den nya motorn då som vi tar fram. Lastbilarna måste klara väldigt kalla miljöer. Så vi gör frystester och det kan gå ner till minus 40 då. Det är ju en väldigt stor insats med massor av detaljer och massor av saker som ska fungera. AdBlue Tank-gruppens problemlösningsförmåga, FoU-gruppens kunskap, bränsletanksgruppens uthållighet är som superkrafter som gjort chassit super.